Kreide. Ja. Yes, det är vi. Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Kille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt ska vi prata om Rear Window. Yes. Mm. Eller Fönstret mot gården, som den hyrar på svenska. Mm. Yes, 1954 av Alfred Hitchcock. Yes. Jajamensan. Mm. Men innan vi börjar prata om Rear Window ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Mm. Där ni kan gå in och prenumerera på vår kanal. Jep, jep, jep. Kul att se att vi växer där. Fler in och lyssnar och sådär här. Varmt välkomna allihopa. Är det första gången ni hittar till vår kanal, så glöm inte att prenumerera, gilla och dela med alla filmkompisar. Så, för det är det enda sättet vi kan växa på. Och vi är som alltid supertacksamma för vår fantastiska bas som gör det här för oss varje vecka. Så stort tack till er, för vi kan växa genom er. Och tack för allt ert stöd generellt. Det är så kul att höra från er. Så. Base. Love it. Annars är vi på TikTok, på Fejan, Spotify, Instagram, Soundcloud, Twitter, iTunes! Vad kan det hjälpa dig att göra så? Så kommer du på det, det är bra. Nice. Det är en sån uppåt iTunes. Ja, precis. Anyways, nog om det. Ni vet var ni ska följa oss, så det är bara att göra. Rear Window. Detta mästerverk från 1954. Ja, får man väl säga att det är ett mästerverk. Inget snack om saken. Nej, inget. Det är faktiskt inget snack om saken. Nej. Den som försöker säga precis någonting annat. They're wrong. Yes. Så är det. Vem vill börja? Joel, det är faktiskt din favoritfilm. Ja, det är faktiskt det är min favoritregissör och faktiskt min favoritfilm av min favoritregissör också. Ja, så jag tänkte att, det. Det är en väldigt speciell, jag har sett den här hur många gånger som helst. Och jag tycker verkligen det är, alltså Hitchcock är ju en mästare på visuell storytelling och han gör en, alltså i mitt tycke så är det inte bättre än i den här filmen. Alltså för det är verkligen, alltså visual storytelling through the roof. Och det är så jäkla snyggt och det är så sjukt imponerande film. Man kan prata allt om setbygget till liksom kamerarbete till skådespeleriet. Alltså allting är liksom, alltså för mig är detta en damn near perfect movie. Alltså. Jag tycker verkligen det. Alltså det är... Kan, nu är ju detta en gammal film. Alla kanske inte har sett Rear Window. Så om vi drar handlingen lite fikt, Johan, kul det här. Ja, vi har ju James Stewart såklart i huvudrollen här som L.B. Jeffries. Och han är en fotograf då som har skadat sig i jobbet, så han sitter fast i sin lägenhet med ett gipsat ben i princip. Han börjar ju sådär titta ut på sina grannar lite grann och så här liksom. Han har inte så mycket annat att göra om dagarna och så. Och så dejtar han också Grace Kelly, underbara Grace Kelly här som Lisa Fremont. Och de har också lite sådär lite relationsbekymmer och så här och så. De lever ju helt olika livsstilar. Jeffries är ju den här fotografen som reser down hela världen. Precis, han reser runt över världen, så mycket action och så här. Medan då Grace Kelly som Lisa, hon är mer sån här, hon är modell, hon är upper class, inne på mode och grejer och allt vad det livet innebär då. Så att det kontrastet däremellan får vi väldigt rolig dialog, dynamik och så här. Men sen samtidigt så när han sitter där då stort en kväll, så är det något mystiskt som verkar hända då bland grannarna. Vi hör ett skrik och plötsligt så är det precis som det saknas någon där ute utanför fönstret. Och vi får sen en mer detektiv mysterie här då, där Jeffries misstänker att någon har mördat sin fru. Och så är det väl det som driver storyn framåt och så här, va. Men precis som du säger, den är så lysande med sitt kamerarbete. För Jeffries sitter där i sin lägenhet och han är fast. Och det är vi också som tittare. Precis. Vi ser ju allting genom fönstret åt gården, som filmen heter. Vad Jeffries ser, och den är filmad på samma sätt som vi betraktar de här grannarna och så. Och de har ju sina egna liv och så här. Och det är så coolt, för de har sina små stories, även om vi bara skymtar dem några sekunder ibland. Vissa mer än andra och så, va. Men det är så snyggt att ha upplagt allting. Och som du också var inne på, scenografin, allting är gjort i en studio, men det är väldigt skickligt gjort. Det känns så levande, den här liksom lilla innergården på något sätt, alla människor där och så här. Jag tror det var fantastiskt ljud i den också, för det är väldigt mycket så här, vi har trafik hela tiden.
när vi hör grannarna prata så hör vi det från hans lägenhet också, så det är lite distans och diffust. Det känns så realistiskt på det sättet. Och cool grej också, vi har musik i filmen, men den enda instrumentala är lite i början och slutet, för sen den andra kommer ifrån folk som antingen spelar musik eller lyssnar på musik ute på, här, på gatan på innergården. Alltså det är så mycket sådana detaljer i det, och det är coolt hur vi som tittare blir den här betraktaren. Precis. Också, va? Verkligen, hur vi försöker kanske lösa det här mordmysteriet, om det är något ens en gång, för det är vi lite osäkra på. Och, så här, och samtidigt så hur vi får små inblickar i de andras liv och vilka bilder vi själva skapar. Alltså det är en mästerlig film i hur du liksom manipulerar tittaren till att tänka på ett sätt och reagera på ett sätt. Och det är också coolt hur du använder den tekniken till hur vi läser av James Stewarts liksom skådespeleri mot vad han ser och hur vi reagerar på det. Det var en rysk filmregissör som just experimenterade med det, vet jag, en gång i tiden. Och detta är ju liksom perfektion när det kommer till Lubitsch. Det Lubitsch. Ja, tack. Och det är eller Kuleshov heter han. Kuleshov-effekt. Ja, precis. Nice. Mm. Nej, men det är ju liksom, alltså rent filmhantverksmässigt så är det perfektion. Alltså det är så coolt hur du liksom leker med den här tekniken och bara får in den här berättelsen i det. Så jag tycker det är en fantastisk film. Krille? Nej, men jag håller med. Alltså, det är väldigt kul också, för att som sagt, det här är ju en gammal film, men storyn, första gången jag såg detta var ju i Simpsons, som gör ett avsnitt av det här som heter Bart of Darkness. Precis. När Bart då är Stewarts karaktär och så är det Flanders då som ska ha mördat någon. Det är en fikus. Just det. Så när jag såg den här filmen så hade ju liksom så här och jag tror vi hade sett den här filmen har ju alltså gett inspiration till massa olika alltså Fright Night, Disturbia hade vi nog sett med Shia LaBeouf. Hade vi nog sett innan vi såg den här filmen också. Så den, och det är ju verkligen en liksom homage till den här filmen. Liksom. Ja, det finns en remake av den också med Christopher Reeve i huvudrollen nu. Det kommer ut upp i denna klassen såklart. Mm. Men visst, det är ju något som den har ju levt i kulturen väldigt länge, så filmkulturen. Mm. Mm. Nej, men alltså, det, absolut, alltså favoritgrejen med denna filmen för mig är alltså själva stället. Alltså det är verkligen det. Alltså bara typ att de byggde upp de här lägenheterna och att du verkligen så liksom designade som att du kan se in i liksom allas lägenhet. Och som du sa då, Johanna, liksom att alla de här olika liven man får se. Och alla, där är liksom så här, liksom 5 stycken mini-stories i liksom den stora storyn. Och det gör bara att allting känns så liksom levande och roligt. Och jag vet inte. Alltså själva mordgrejen är all fine and good. Men jag känner mig att jag blir alltid mer intresserad av vad typ händer med Miss Lonely Hearts. Eller liksom så här. Miss Torso. Ja, precis. Men det är lite så, det är som vad du var inne på med hela liksom så här voyeurism-temat liksom, som är ju en grej som film är. Alltså det är det som är, alltså alla filmer är ju, vi sitter och tittar på någonting som vi kanske egentligen inte ska se liksom. Och Hitchcock lyser ju en lampa på det med denna filmen liksom, att det handlar om voyeurism, men vi är också voyeurism för vi sitter och tittar på det liksom. Och det är en väldigt så här meta, och man blir ju intresserad av de här liven, och jag tycker som du sa också, Johan, att man får så mycket av så lite och helt visuellt liksom. Man bara liksom kamera och liksom, och man ser grejer och man tolkar in grejer själv och liksom så här, men det är verkligen sjukt imponerande. Verkligen. Ja, det är som du säger, gillar hur mycket den gör med väldigt lite alltså i de scenerna. Vi får ju mer till de viktiga karaktärerna såklart, men just det här som med grannarna och så. Alltså det är fantastiskt. Mm. Så, återigen, hur du skapar det som filmskapare. Om vi gör scenen så här så kommer de som tittar att tänka så här. Alltså att veta alla de här pusselbitarna och det blir så felfritt på något sätt. Det är sjukt coolt alltså. Verkligen. Jättegammal film. Ska vi prata spoilers direkt eller? Ja, eller så bara gör vi en spoilervarning nu. Så. Ja, så, vi, liksom, vi gör väl det. Ja. Okej, spoilers. spoilers. Nej, men det jag tänkte med det här med att det är ett murder mystery. Men för mig, alltså jag vet inte, för att, alltså, det är ju hyfsat obvious, i alla fall för mig, väldigt tidigt att
snubben har ju definitivt mördat sin fru liksom. Mm. Och jag vet inte om filmen alltså så här försöker ens alltså, jag tror kanske, men kommer du ihåg hur du kände liksom första gången du såg den? För, mm, det är ju en grej, för det är ju en grej där de visar någonting som inte Jeffrey ser. Ja, som är, som är bara lägenheten för publiken. Och det är ju när de lämnar lägenheten, för då sover han. Mm. Så det är ju liksom att filmen visar oss detta för att förvirra oss, för att sätta ett liksom seed of liksom doubt i oss. Mm. Och jag tror att nu har ju du sett den här ett gäng gånger också, men första gången man ser den, nu kommer inte riktigt jag ihåg hur jag tänkte liksom, men det är ju tanken att man inte ska vara 100% liksom, tror jag. Ja, det tycker jag också, för den ställer ju sådana frågor som du också är inne på, just det här, är det här alltså etiskt rätt att sitta och betrakta människor och så här, liksom att folk har inget bättre för sig än att blanda sig in i människors liv och titta på vad andra gör och så här. Och det är kanske en annan, vad ska man säga, syn på saker idag när vi är väldigt alltså synliga visuellt, jag tänker sociala medier och så, folk lägger ut sina liv på ett annat sätt visuellt så här. Men jag tycker det är en intressant fråga vad som är rätt. Och jag tänkte också, för det, när du ser den flera gånger så alltså du undrar ju den för det här hantverket såklart och så. Men för mig upplevelsemässigt så var det helt klart starkast första gången. Mm. För man visste inte riktigt, jag var rätt säker på att han var mördare och så här. Men alltså det var något starkt med att du alltid såg det från den här vyn liksom, och du inte var inte helt säker och så. Och det är också ett coolt sätt att engagera tittaren. Ja. För vi vill ju också lösa det här liksom, med pusselbitarna vi ser och vad vi får. Och så här. Sen tycker jag han Raymond Burr som spelar Thorwald, mördaren här, tycker jag är lysande. Verkligen. Också. Och det, jag kommer ihåg första gången när Jeffries ringer till honom alltså, och bara höra hans röst första gången. För jag har sett han hur länge som helst vad han gör i vardagen och när han är ute och handlar om sin frus kropp, tragiskt nog, för han är ju mördare såklart. Men alltså, det var något mäktigt med det, och speciellt i slutet sen han väl kom in i lägenheten. Ja. Jag bara, oh my god, nu är han i lägenheten. Alltså så här va. Så den är så extremt snyggt, just den här suspens, och de bygger upp det igenom hela filmen. Verkligen. Hela filmen bara bygger upp hela tiden. Ja, en av alltså de en av så här favoritshotsarna är ju det, liksom när Lasse då Lars Thornwald, när han sitter liksom i sin lägenhet helt nedsläckt, och sitter han där och röker bara. Det enda du ser är liksom så här, lyset av cigaretten liksom. No pun intended. That's good stuff. Nej, men det är verkligen alltså, det är visuellt snyggt. Lysande, det är det verkligen. Och det är mycket kring honom när han kommer in i lägenhet, som du sa. Alltså just det här, han står helt i mörkret. Ögonen är liksom upplysta. Och liksom så här, man bara, oh man. Och han är... Och han är lång också, precis. Han är liksom. Men det är coolt på tal om towering grejer i den här filmen, för kameran är oftast i höjd med Jimmy Stewart som sitter i rullstol, så vi ser ju många av karaktärerna alltså lite underifrån, så de blir ju större liksom på något sätt, och det tycker jag också är rätt häftig kamerateknik. Sen rör han ju kameran mer såklart, men oftast så har han den inne i lägenheten, och det är först när de dödar hunden, tror jag, som kameran rör sig ut och visar grannarna, och sen gör den det lite fler gånger. Va? Men det är så mycket av filmen som bara är inne i lägenheten, och det är riktigt välgjort. Alltså. Det är Robert Burke som har fotat, som är Hitchcocks liksom, standardfotograf. Ja. Och de kom ju på andra grejer, liksom, så här, att de här, liksom, när han tittar genom sin kamera och vi ser det är ju att de har ju byggde ju en rigg med när de satte på ett teleskop på kameran, så de kunde liksom så här ge oss den vyn och sånt liksom. Jag tycker det är så jävla snyggt alltså. Ja men verkligen alltså. Sen, nej men så här, jag älskar alltså det som verkligen sticker ut för mig, förutom allt som är briljant, men jag älskar verkligen dialogen. Ja, dialogen är sjukt bra. Den är riktigt bra, alltså Stewart och Kelly ihop och deras relation, hur de bråkar lite grann och så här. Alltså det är så jäkla roligt att lyssna på dem, det är så välskrivet. Och alltså, jag har ju svårt att sympatisera med Stewart, att han tycker det är jobbigt att Grace Kelly typ älskar honom och vill gifta sig. Alltså, jag har lite svårt här. Nej, men det är ju också någon typ av... Alltså han pratar om sitt fotografi och så här, men fotografering, men det handlar ju också mycket om hans osäkerhet såklart. Ja. Liksom, att sova. Och så det finns lite mer under ytan på något sätt. Men jag tycker det är lysande, som du också var inne på, det här med visual storytelling. Hur får vi veta liksom vem Stewart är, hur han Jeffrey-karaktären
den som fotograf? Ja. Jo, vi har bara en kamera som panorerar över hans vardagsrum, och det är en trasig kamera vi ser först. Sen ser vi bilden han tog på en sån här racing track, liksom en bil som bara kollapsar på honom i princip. Och sen ser vi alla ställen han har varit på och så här. Ja. Vi får hela hans liv i bilder. Du behöver inte ett enda ord, du bara ser det. I liksom, en scen liksom. Och så bara, nu vet vi. Och jag älskar också att de introducerar Grace Kelly, den här, hon kommer fram så här riktigt nära kameran när hon kysser då Stuart. Och man har liksom inte sagt någonting överhuvudtaget i filmen. Och vi får någon liksom slow motion effekt. Den enda gången vi får det också. Ja. Och sen hur hon presenterar sitt namn och hon går och tänder lamporna en efter en i lägenheten. Tada! Ja. Liksom. Alltså det är så jävla snyggt. Det är inte klokt. Måste ju lyfta Thelma Richer också. Också jätterolig Stella. Den här sköterskan som jobbar för hans firma som tar hand om honom. Och hon är bara så här, sjukt så här, liksom hon säger liksom så här bara ärlig, rakt på sak, rakt på sak. Och hon är typ sjukt så här mobil liksom när hon pratar om liksom hur han har styckat sin fru och blodet som sprutar överallt, alla andra karaktärer bara oh my god, Stella. Det var så sjukt ball alltså. Ja, det är riktigt nice. Ja, men det som de gör ju så bra, det är ju verkligen att de, alltså att vi är ju fast i rullstolen med Stuart, och det gör ju verkligen att liksom att spänningen där, för att han är ju verkligen försvarslös liksom. Så att även så liksom den här scenen när Grace Kelly då går över till Lasses lägenhet och ska leta efter bevis liksom. Alltså sjukt bra scen. Och Jimmy Stewart där är liksom, alltså han är riktigt riktigt bra på att bara liksom lysa igen den här oron och där också verkligen kärleken han har för och det är också något jag gillar, att man märker hur han blir mer och mer kär i henne när hon väl så här accepterar mysteriet och vill hjälpa till. Så märker man hur mycket det typ så här betyder för honom. Han bara så här, det är så fint. Jag tror första gången den hon springer för, han skriver en lapp då till Lasse, och så ska hon skjuta honom under dörren, och sen när hon kommer tillbaka så har han verkligen en snygg bild på Jimmy där när han sitter verkligen tittar och ser verkligen kär i ögonen liksom. Oh, såg du vad jag gjorde? Och han bara, hon börjar liksom gå över lite gränser, lite vad han tror om henne liksom, att hon är mer äventyrlig av sig och vågar rätt mycket ändå. Hon är en tough cookie det här, verkligen. Därmed tycker det är så snyggt också, som du sa där, när hon tar sig in i lägenheten och letar efter bevis, och så samtidigt så vet vi att mördaren är ju borta, men sen ser vi att han kommer i korridoren i samma shot, för det är så snyggt och det är framat, va? Och sen samtidigt i det shotet så har vi Lonely Hearts längst ner, så vi har flera saker som händer samtidigt, va? Och det är mästerligt, det är det verkligen. Och vi hör liksom inte när sen han kommer in, mördaren, och hon är i lägenheten och hon försöker hitta på någon ursäkt, men vi vet inte vad hon säger riktigt och så här, va? Och sen sagt, första gången när Lasse ser Jeffries där, han bara tittar upp så för då fattar han att han sitter han fattar att han sitter i lägenheten och tittar på honom, kan ha sett allting, va? Riktigt snyggt, riktigt snyggt alltså. Men där är ju så sjukt många sådana scener alltså, alltså framingen som du säger i den här filmen är alltså perfekt typ, alltså det är så mycket sådana shots, speciellt i deras, alltså Thorwalds lägenhet som är liksom uppdelad i två fönster separerat av en liten liksom tegelbit och då liksom händer det olika grejer i båda de fönsterna, och det är så snyggt. Och många gånger när vi får se vad som händer i området så får vi ju en lång svepande liksom kamerarörelse igenom hela liksom courtyarden, och där vi då får se vad alla är up to liksom och sånt, och det är, alltså, det är så jäkla snyggt alltså. Ja, det är lysande, det är lysande. Det gäller också hur filmen börjar med den här, återigen fönstret första vi ser liksom, men sen hur de rullar upp de här precis, de här persiennerna och så liksom, det är precis som en ridå går upp för den här, nu ska ni med på en resa här liksom, så här lite teateraktigt. Jag tycker det är sjukt snyggt alltså, det är. Och sen att det stängs i slutet, att de rullar ner det. Rullar ner det så här lite grann. Goes full circle. Jag tror ju, alltså, nu har de ju överträffat det, men jag tror att när den här gjordes så var ju detta det största och dyraste setbygget, alltså typ fram till den punkten. Nu har ju det säkert överträffat med en massa säkerligen filmer, men det är ett väldigt, väldigt imponerande setbygge. Jag för mig att alla lägenheter var så här functional. Alltså du kunde bo det. Där. Jag tror till och med att vissa skådisar, till exempel Lonely, att hon bodde på
i den lägenheten liksom under inspelningen. Mm. Att de verkligen så här skulle vara och leva mm. för att komma in i mm. sina lägenheter mm. och sånt. Och det är sjukt häftigt alltså. Det är, så gör man inte film längre idag. Nej. Nej, det gör man inte. Det gör man inte. Det är bara green screen och massa grejer och så här. Det är så. Riktigt coolt. Men det är coolt också hur du ifrågasätter som sagt vad vi ser som betraktare. Liksom. Alltså, vi har ju mysteriet och så, men samtidigt också antaganden vi gör ofta. Mm. Vi är så jäkla snabba på att döma människor och situationer. Som hon, Jonah Darcy då, Miss Torso i den här dansaren och ser bra ut och så. Och de, han Jeffries bara utgår från att ja, hon har massa killar hit och dit och så. Va? Men Kelly har ju koll på henne. Liksom. Nej, det är nog inte riktigt så hon är som person liksom, och på slutet får vi se hon har den här lilla killen som kommer precis, då militären på något sätt och så här va, och de är jättelyckliga ihop och så här va. Men det får också oss att tänka om lite som tittare i allt det här som betraktar att vi ska inte hoppa för snabbt till så här förhastade slutsatser och så va. Så det är coola, så jävla mycket detaljer i den här filmen verkligen. Alltså. Det, och det är därför det tåls att se om den här filmen massa gånger så man kan liksom fokusera på olika grejer varje gång man ser den och verkligen så här gotta ner sig. Ja, verkligen, verkligen. Jag gillar han Wendell Corey som Doyle då, Jeffreys kompis som är så privatdetektiv och han då för, Jeffreys vill ju lite hjälp med honom, men han är ju väldigt skeptisk och så här och liksom, det här låter inte sannolikt och så, men han börjar ju mer och mer övertygas också mer grejer de upptäcker och så här. Men en cool motpol, det är så ett coolt sätt att få in lite alltså polis i storyn utan att kontakta dem direkt så de kan liksom hålla mysteriet kvar lite grann och spänningen. Men sen är det coolt också hur de mer pressar fram bevis att vi också börjar lyssna på det och sen samtidigt kommer han med motbevis Doyle då, och så börjar vi också tveka som tittar, det kanske inte är så egentligen. Så det är coolt hur de leker om det genom den karaktären tycker jag. En väldigt roligt banter mellan de två också. De är så här gamla war buddies liksom. Han flög väl så, Stuart flög väl i en sån bombflygplan tror jag, under andra världskriget tror jag för mig, så det är lite så halv sanning i det. Alltså får vi ju vårt standard Hitchcock cameo också när han står och pilar med klockan där hos musikern. Ja, precis. Det är alltid kul att se. Men det är så lysande bara det. Hur får vi in musik i en film när vi inte har... Precis, när vi inte har det. Precis. Ja, men vi har en granne som är pianist liksom. Alltså det är så jävla smart alltså. Men och verkligen hur du lyckas att få alltså, dig att bry dig om en karaktär som du bara ser... liksom afar. Hon säger ingenting. Jag tänker då på Miss Lonely Hearts liksom. Och bara börja det liksom att hon liksom så här har någon imaginary liksom middagsbjudning. Hon låtsas att hon har en man som kommer hem från jobbet och så här. Det är väldigt sorgligt. Och liksom sen liksom att det går till och med så långt liksom att hon ska ta livet av sig liksom. Och att det är liksom om man bara liksom oh no liksom. Och sen att hon liksom till slut hittar lyckan genom den här musikern då liksom. Det är bara bara liksom en bakgrundsstory. Det där hade det kunnat vara en egen film liksom. Alltså utan liksom problem hade det kunnat vara en egen film. Så att är det bara en lysande storytelling. Jag tror som vi sa med den här visuella igen, jag tror inte vi hör Hedde säga en replik. Alltså hon har ju så, hon pratar, men jag tror inte vi hör Lonely Heart så mycket så. I slutet har hon en dialog och så är det hon som konfirmar att hunden är död också. Ja, just det. Så att, men just det, i alla fall till hennes egna story som du är inne på, så är det ju rent visuellt berättande egentligen. Hon har ju, det hennes replik som hon har i slutet är ju liksom telling, hon säger ju till musikern you have no idea hur mycket musiken betyder för mig. Meant to me, för att det var ju den musiken hon hörde som stoppade henne från att begå självmord. Det är jäkligt coolt. Good stuff alltså. Jesus. Och som sagt, som saker och ting, vi får ju det här nygifta paret också som sitter in och det är så lyckligt och de har så fina bröllopskläder. Alltså, det är så fint och romantiskt. Sen ser vi inte dem på ett tag. Sådär. Det är nerrullat sådär några dagar framåt. Men det är roligt också för det är som picture perfect liksom, dream wedding sådär. Va? Men sen visar sig slutet där att då har ju han förlorat sitt jobb, mannen. Så det är inte alls särskilt perfekt. Och det är, återigen, det har vi också varit antagande om saker som filmen utmanar. Det är coolt. Det är coolt. Verkligen. Om jag får gnälla på en sak så hade jag, alltså just vi pratar om musik och vi sa att musiken kommer mest från liksom så, men
jag hade kunnat ha lite musik just under de spännande partierna för att alltså verkligen så här bumpa upp spänningen, för att ofta så är det är ganska munter musik i den här filmen, ganska genomgående. Även liksom så, så att till exempel då liksom när Lisa är ut i den här lägenheten och liksom, där hade jag tagit lite, lite mer så här spännande musik bara för att liksom så här sprinkle on the tension. Förstår liksom vad du menar, men jag tror det hade också liksom brytit mot realismen som Hitchcock was going for, liksom att han så här, this is real life, this is what happens liksom. Och jag tror hade man lagt på musik där så tror jag det hade brytit det lite liksom. I en roligare version av filmen så hade ju musiksnubben suttit där uppe och spelat något sånt jätteläskigt så här, just då så hade han en sån bara ja, det hade varit nej, men jag är också på ditt, jag förstår också hur du tänker, men jag är svag för realismen i den, att den vågar vara tyst om man säger så på sina ställen. Det tycker jag är coolt. Och så, jag tycker han ändå bygger upp det så pass mycket när han kommer in, och jag gillar när han går in i, Lasse kommer in i Jeffreys lägenhet och han liksom börjar säga saker till Jeffrey, och Jeffrey säger ingenting liksom. Varför säger du ingenting? Han bara sitter i mörkret där och så här. Det måste jag, en jättenördig Star Wars referens här, men när sen Jimmy Stewart tar fram den här kameran med blixten, den här blixten han har, själva greppet på den, det är samma modell som de använde när de skulle göra Lukes ljussabel i Star Wars A New Hope. Så att varje gång jag ser den här så tänker jag på att Jimmy håller in lightsaber. Jag tycker det är lite häftigt faktiskt. Såhär. Men tittar man noga så är det exakt samma som handtag. Och sådär. Vet du om det var ett medvetet, alltså såhär, val av Lucas att omarsha denna liksom? Nej, det var nog bara att den så cool ut. Det var nog bara att den så cool ut. Ja. Det hade ju varit coolt, alltså just för att alltså, man vet ju att filmskapare inspireras av liksom att de uppskattar, Hitchcock är ju väldigt uppskattad av liksom alla som jobbar nu liksom, så det hade ju kunnat vara en Det hade kunnat vara, men jag tror bara i slumpen här och så. Men det är lite roligt och sådär. Ska jag bara gnälla lite, alltså typ 0,01% gnäll på den här filmen. Det är som man gjorde mycket förr, men det är när du speedar upp grejer, och i slutet då när Jeffrey blir attackerad, han håller på att trilla ut genom fönstret, så är det väldigt mycket snabbspolning och så här. Och det var vanligare förr och så, men det sticker ut tyvärr idag när man ser det. Det enda jag kan klaga på det, och det är så lite va. Men, det enda jag kan klaga på är hur perfekt Grace Kelly är. Det är jobbigt. det är jobbigt. Hon är verkligen så här fucking goddess alltså. Det är Det är det enda jag kan klaga på. Och tydligen så hon har varit så här, alltså världens trevligaste folk så här. Åkte in till jobbet tidigt för att bara sitta och vänta på när hon kom hit. Yeah. Folk kunde sitta och prata med henne, för tydligen var hon så här the best person ever typ. Ja, jag vet, sen när hon blev prinsessa av Monaco då, precis, så, såklart, det är ju väldigt känt. Men hon hade ju väldigt många sådana alltså hjälporganisationer och så igång. Hon dog ju också för ung tyvärr i en bilolycka. Ja, var hon 52? Något sånt där. Ja. Så det är väldigt sorgligt. Hon har en sån närvaro som är helt enastående. Hon kändes väldigt alltså, så här, modernare än filmen. Alltså på något sätt att hon känns väldigt så här, tidlös nästan. Liksom, Ja, men jag håller med om det. Och det är ju liksom väldigt smart skriven karaktär också. Liksom, hon har sitt upper class, men hon är liksom väldigt, samtidigt väldigt jordnära, tycker jag. Väldigt så här, pragmatisk syn på alla de här problemen som Jeffrey försöker. Han var väl ursäkter för att liksom inte gifta sig med henne. Och så här, bara, nej, men liksom, det är så roligt hennes svar på det. Och liksom, du måste leva från en väska om du ska ut med mig som fotograf ute i djungeln. Och så kommer hon tillbaka kvällen efter, så har hon en liten sån övernattning. Det är lite sött sådär liksom. Och hon blev ju genuint sårad också hur han faktiskt pratar med henne och så, och bara fäller ner hennes kommentarer. Han är ju lite douchig. Han är lite douchig, det är han. Och så. Men det är cool, för jag tycker som sagt, hon är väldigt elegant. Det är inte det här alltså, ytliga sexualiserande, tycker inte jag. Utan det är liksom en stark karaktär det här. Och det är, hon är väldigt... Jag gillar, det är väldigt classy och väldigt feminin och liksom så här, det är väldigt bra. Och jag gillar verkligen hennes utveckling som varit inne på att hon vågar ta mer chanser och risker liksom och så här. Det är en väldigt fin karaktär. För detta, för det är någonting som folk har börjat klaga på nu. Alltså just det här, man pratar om starka kvinnoroller, att för att vara en stark kvinnoroll så måste de vara män.
Alltså du måste, men du måste agera män. Det är liksom såhär, hulking woman fights och liksom så här, och som är manliga liksom attributer. Och det är många som inte vågar göra starka feminina kvinnoroller. Och detta är ett exempel på en verkligen sån bra feminin stark kvinnoroll liksom. Så det är väldigt, väldigt bra. Ja, nej, jag håller med. Hon är fantastisk i den här filmen. Och det är ju Jimmy Stewart också, såklart. Han är ju kultfigur. Kultskådis, verkligen. Det är ju bara roligt. Han är hans sladdriga snacket. Det är så roligt att lyssna på, tycker jag. Kan vi parodera honom i Simpsons också? Ja. Barb, come here. There's a sinister looking kid I want you. Ja, det är sjukt. Ja, det är sjukt. Och vi såg ju den här i 4K idag. Och det var ju fantastiskt. Väldigt fin, väldigt fin. Vi läste så originalnegativet blev, alltså det, ja, precis, det höll på att förstöras. För det var väl just själva färgframställningsprocessen och så här, va? Så att det höll ju på att förstöras, och de hade ju väldigt svårt att få det restaurerat och så här, men den ser ju jättefin ut i 4K. Och vi har ju pratat om andra Hitchcock-filmer faktiskt, Psycho och Fåglarna och så, som vi också såg på 4K. De är ju fantastiska. Så är ni intresserade av de här riktiga gyllene klassikerna, så är de fantastiska på 4K och så. Och de poddarna kan ni också gå in och lyssna på lite grann. Ni känner för det, ni gillar Hitchcock så. Vem gör inte det liksom? Nej, alltså jag tycker det är fantastiskt. Alltså man gör för Fåglarna och Psycho så, alltså det är precis som man kan röra sig genom vilken genre som helst, precis. Och det känns fräscht varje gång på något sätt. Alltså, jag tror det är det största misstaget folk har, eller så här misconception folk har om Hitchcock, är att han bara gör en typ av filmer. De tänker att han är suspense horror eller liksom. Men han är sjukt versatile i sina roller, tycker jag, liksom, i sina filmer, och han har gjort så sjukt många mästerverk. Det är liksom Det är jäkla imponerande. Det är det. Och man känner liksom att han gör det här för att han vill verkligen underhålla publiken. Liksom, att vi ska bli tagna, vi ska bli investerade i det här mysteriet och så. Och sen så gör han ett konstverk av det samtidigt. Alltså det är fantastiskt. Vilket geni, alltså verkligen. Alltså. Ja, vi kan ju sitta här och dregla över Robin ja, kvällen. Ett tag. Men, för nu så frågar jag Adrian, har vi någonting mer att tillägga om Rear Window? Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. Total masterpiece. En riktig klassiker. Verkligen. Yes. Go right. Watch it. Yes, you do it. All right, med det så har vi nu lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja, tja! Tja!